Idag kör vi på en liten testavideo. Jag har fått hem 3 produkter ifrån Minoli. Det är foundation, primer och puder för oljehy, men det passar även torrhy. Och det ska liksom man ska bli matt och matt i hyn och hålla hela dagen. Så jag som har kombinationshy blir lätt. Jag tycker jag blir fet i ansiktet lätt, och jag gillar inte det här riktiga glowy på så sätt. Jag kan ha lite highlighter och sånt, men i övrigt vill jag vara matt. Så jag tänkte testa dem. Så nu har jag foundation på, så jag ska ta bort det. Sen går vi in på de här. Ta en liten sminkservett. Egentligen skulle jag ha någonting att haft bak hår, men det får bli som det blir. Det är alltså en primer. Slätar ut hyn och mattar ner. Så jag tar lite sånt. Oj, nu kanske jag tog för mycket här då. Jag gör så här. Smörjer in. Den känns väldigt lätt på huden. Men alltså, jag tycker den här luktar illa, men jag vet inte, bara min som gör det. Eller om det ska vara så. Det kan ju inte jag svara på, om den ska lukta så här. Men jag tycker inte den luktar så gott. Men alltså, den känns ju jättehärlig på huden. Man känner liksom, jag vet inte om man ser. Och ni ser ju mitt ansikte, jag är fortfarande lite röd. Med primern på. Men jag har använt dem här i några dagar, och i alla fall 2 dagar. Jag gillar primern, inte lukten. Det svarar på om det bara min eller om den ska lukta så här. Men det försvinner ju, så det är inget problem för mig. Jag länkar alla produkterna i beskrivningen. Vad nu vill kika närmare på dem. Och det står ju, the primer is shine, controlling, pore blurring and silky smooth. Och det kan jag säga, den är silky smooth och blurrande. Jag kommer lägga på lite concealer på mina rödheter. Kommer jag göra. Nu går vi vidare in på foundationen. Och det är ju också en oljeabsorberande foundation. Uniset Lightweight Foundation. Och jag har i färgen 20. Och jag har ju testat den här nu i 2-3 dagar. Det som jag upplevde liksom, att den blir lite gul vid applikation, men jag upplever att det lägger sig. Så jag börjar applicera foundation i alla fall. Nu tar jag bara en svamp och applicerar. Som ni ser, det kanske är bättre i kamerahuset. Den kan vara lite liksom, jag gillar hur den blir lite gul. Dottern håller på med foundation här bredvid och tittar på förpackningen och klistermärken. Ja. Så det är väldigt bra färg annars, men den är lite gul. Vid själva applikationen då. Det var jag tjata om det. Men det, jag får se när jag redigerar videon, men det är liksom i spegeln lite gulaktig. Men färgen är ju i övrigt perfekt. Och ja, som sagt, var jag första dagen jag skulle se att jag fortsätter. Det var lite mellan. Men i alla fall, den här foundationen, jag gillar finishen. Ja, kolla! Gillar finishen, och nu har det ju gått med. Den här gulheten vid applikation börjar försvinna. Så det här, jag ska ju testa den lite mer, men jag gillar den. Det enda i början liksom var ju det här, bara shit, den är gul, men nu när jag testar den någon dag så är det inte samma första intryck, utan jag gillar den mer och mer. Och det var foundationen. Och sen, sista produkten är deras puder. Ska vi se om jag håller. Då är deras oil absorbing powder. This loose powder is shine controlling with a soft silky matte finish.
för kombination och oily skin. Också passar ju mig. Jag som tycker om att vara matt. Det är ju en sån här liten som man skruvar så kommer det ut puder. Och nu har jag använt den här. Jag har skruvat tillbaka en gång. Ursäkta mitt sår. Och man behöver inte mycket. Så en skruv har jag i flera dagar. Så, ja. Så jag tar lite här. Bara dutta penseln och sen har jag gjort så här. Så jag jobbar in lite. Och dutta på. Det som första dagen jag provade det här när, ja, när jag spelade in för TikTok och Instagram. Då, ja, sminkade mig på morgonen. Sen la jag mig till och med att vila på eftermiddagen och så när jag vaknade så basen såg fortfarande fin ut. Fast man kanske har smetat ut lite, men det såg fint ut så det är bra. Jag har ju varit väldigt torr i ansiktet så när jag har haft mycket så här matta produkter så har jag sett väldigt torr ut. Men jag upplever inte riktigt lika med det här. Så det känns bra. Fast jag har ju blivit bättre i huden också i och för sig då. Men det var i alla fall de här tre produkterna som jag har fått hem från Minoli i PR. Tack så jättemycket och det var jättekul att prova de här produkterna. De passar min hy och ja, som sagt, det var ju första chocken så här. Ja, första, eller chocken. Men att man varit lite gul. Ja, det låser ju. Så då är det inget problem. I alla fall jättekul att prova. Och jag hoppas ni tyckte om videon. Och produkterna länkar jag i beskrivningen. Så får jag tacka att ni tittar. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video.